Välkomna till Geovloggen. Nu är vi ute på äventyr igen. Vi är i södra Småland och har kommit över till gränsen till Skåne. Vi är på väg till Sveriges äldsta Where I Go. Men innan vi tar oss dit så ska vi logga lite virtuella cacher och annat skoj. Så fortsätt titta nu så får ni hänga med på dagens äventyr. Nu har vi kommit fram till Huseby bruksmiljö. En gammal miljö från 1800-talet. Jättefint är det här. Och nu så här tid på morgonen så är det ganska lugnt och skönt också. Annars tror jag att det är väldigt mycket med turister här. Det är ett väldigt populärt ställe. Här finns det 5 labbsteg som vi tänkte vi skulle ta och en virtuell. Men lyckas vi lösa ett labbsteg där borta. På det där lilla huset där så måste vi räkna lite saker. Och nu är vi på väg bort till själva huvudbyggnaden. Och det är även där som det virtuella är. Man ska ta kort på sig själv eller en skylt med sitt namn på tillsammans med huset. Så jag gör min fotograf redo här. Hon är supertaggad på att ta kort på sig själv först. Där har du den. Ja, tuppen är vaken också. Klockan är dock över 7 så jag vet inte. Här då. Ja. Det var en bra bild för mig i det vackra huset. Jag vill ju ha lite. Ja, men du måste skylten ska synas. Ja, snyggt! Dejligt! Jävlar. Där ja. Och så hade vi ett labbsteg på den här punkten också. I den här miljön så finns det också en vacker trädgård som ligger här till vänster om huset. Där nere kan man liksom sitta och ta det lugnt och ta en kaffe. Men just nu, vi är här så tidigt på säsongen så det finns inte så mycket att titta på där nere. Det har inte börjat blomma. Nu ska vi se om jag kan få ordning på labbsteget. Jag är inte framme. Man ska titta lite på den där dörren som är där. Där fick man information till labbsteget. Nu ska vi gå ner till trädgården som inte har blommat än. Nu är vi på väg till mejeriet. Här på under 1800-talet så gjorde de ost som de sedan skeppade till England. Men nu är det ett café och restaurang. Så här kan man sitta i den fina trädgården och avnjuta av sitt kaffe och någon god bulle. Sitta vad mysigt här vid vattnet och sitta och fika. Och här ska vi svara på ett labbsteg. Nummer på informationsskylten. Här ser jag en informationsskylt om mejeriet. Och det var rätt. Där borta har vi tuppen som gal. Försöker väcka folket till liv. Vid Huseby bruk möts flera 100 år av svensk historia i en unik bruksmiljö mitt i Småland. Redan under 1600-talet växte järnbruket fram här tack vare skogarna, malmen och vattenkraften från Helgå å som drev både hammar och kvarn. Med tiden utvecklades området till en helt litet samhälle kring industrin. Än idag finns många byggnader kvar. Den stora herrgården, arbetsbostäderna, smedjan, magasinen och den gamla vattenkvarnen som fortfarande påminner om livet och arbetet vid bruket. Ja, vi kommer fram till sista steget på den här labben vid en gammal kvarn. Kolla får ni se. Fick de upp vatten med den där. Och in här. Skruvhuset kallas det här huset. Och här ska vi svara på sista frågan och skriva in den. Nej, inte så. Så. Rätt! Då är vi klara. Då går vi vidare mot nya äventyr! Mitt ute i de småländska skogarna hittar vi Kyrkå mosse. En plats som blivit känd över hela världen som Åkes bilskrot. Nu är vi på verkligen en spännande plats med en virtuell och 5 labbsteg. Det som idag ser ut som en mystisk kyrkogård för bilar började redan på 1950-talet när Åke Danielsson startade sin bilskrot här ute i skogarna utanför Ryd. På den här tiden var det vanligt gamla bilar plockades isär för reservdelar och Åke tog emot allt från svenska Volvo och Saab till Opel, Ford och stora amerikanska V8-bilar. När skrotverksamheten senare lades ner blev många av bilarna helt enkelt kvar. Naturen tog sakta över platsen. Här finns fortfarande hundratals bilar från främst 40-, 50- och 60-talet. Många svårt angripna av tid och väder, men samtidigt otroligt fascinerande. Det är ett stycke svensk industrihistoria. Kombination av rost, historia och skog gör Kyrkå mosse till en av Sveriges mest unika och mytomspunna platser. 8 meter kvar till bonusen. Det är något
där under stenen. Jag ser något under stenen. Varsågod. Suveränt ju. Vi loggade den. 5 labbsteg, en virtuell och en myst här vid Bilkyrkogården utanför Älmhult. Där. Så där. Vi ska ta oss förbi alla bilar igen och sen ska vi sätta oss i vår egen bil som är hel och fin och åka vidare till nästa cache som troligtvis är en virtuell. Det där var väl 2 intressanta platser. Bilkyrkogården där var ju fantastiskt rolig. Men nu har vi kommit in här i skogen och är på väg till Warragon som ligger 40 meter härifrån. I en skog som ser väldigt nedklippt ut. Oj oj. 30 meter. Det skulle vara en normal. Sen hade vi en ganska bra ledtråd. Björk någonting. Det här är en björk. Som ligger 12 meter ifrån. Björkar finns det gott om här. Väldigt många nedklippta björkar också. Jag ser en sten. Jag hoppas på att det är den. Ja! Ja! Sveriges äldsta Warrago. Där! Här får du! Woo! Yes! Strålande, strålande! Det var ju skitbra. Han blev lite orolig där faktiskt. Ja, ja, precis. Man vill inte missa den här. Vår kära vän spårsyskon har ju lagt ut en challenge ganska nära vårt hem. Där man ska logga 7 stycken av de äldsta typerna. Och där är ju den här med. Spårsyskonen och katod, Ler, MacGyver. Ja, det ser alla varit här. Det är alla. Alla har varit här. MacGyver, spårsyskon, katod. Ja, och några till. Men nu åker vi vidare. Nu ska vi vända hemåt. Som avslutning på det här temat tänkte jag skulle backa bandet 1986. Hårdrocksbandet Metallica var på turné genom Sverige bland annat. Skulle åka från Stockholm till Köpenhamn när de var med om en trafikolycka. De välte med bussen och medlemmen Cliff Burton dog på plats. Och nu har vi kommit fram till hans minnessten, men som tyvärr är borta. Här ska vi ta kort på oss själva tillsammans med minnesstenen. Så nu får bli det här fina korset här. Minnesplatsen helt enkelt. Där är fotot. Snyggt. Hoppas ni gillar vårt äventyr och lämna gärna en prenumeration. Ge en tumme upp för dem vi inte längre minns. Och skriv gärna en kommentar vad du har för relation till Metallica. Har du sett dem någon gång eller gillar du dem? Skriv någonting. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Ha det gött, hej då!